Jag var i Japan första gången 2006 i samband med att jag släppte en soloskiva, och sedan dess har jag varit här varje år och spelat. Jag har gjort en massa olika typer av konserter här och fått väldigt bra kontakt också med Koiwa-san som är en konsertagent här. Göran Månsson band består ju då förstås av Göran Månsson som spelar flöjter. Och så har vi Daniel Ek, gitarr, och jag och Petter Bernhard spelar slagverk. Och det som är speciellt med oss är att vi spelar ju repertoar som kommer från Görans släktingar. Där Göran kommer från, kring Ånge då. Det är en väldigt vanlig grej att säga, men hör man Göran Månsson band, då förstår man verkligen, även om man måste inte vara inne i genren för att höra att det här är något helt nytt. Göran no fue no ongaku wa ano nihonjin no kokoro ni sugoku hibiku mono de boku wa kare no ongaku wo jibun hitori de kiku toki ni yoku ano namida mo deru shi hontou ni kare no ongaku wo kiite mata ganbarou to iu ni ano yoku omou desu ne. Det är själva musiken i sig som är så otroligt häftig. Själva musiken, alltså rytmerna, liksom tonerna och fraseringarna och ja, bara den rena musiken så att säga, som jag tycker är otroligt häftig och kul och rolig att spela. Den här idén föddes förra året, att ja, men kanske vi skulle ta hit mitt folk och göra en konsert med svenska ungdomar i Japan. Folk är ett band med ungefär 15 medlemmar som spelar folk- och världsmusik. Och vi är här i Japan på en slags turné kan man säga. Vi ska spela på några festivaler här. Och vi ska på Nordic Picnic. Vi ska fira midsommar med japaner. Får se hur de lyckas med det. Jag vet inte riktigt varför japanerna älskar Sverige, Norden och nordiska. Men min egen idé om det är, tror jag, att svenskar och japaner passar väldigt bra ihop. Vi har någonting gemensamt, känner jag. Det är någonting liksom i folksjälen, om man ska säga. Som jag har förstått det så är japaner ganska, de är lite stelare och har väl kanske sett mycket klassiska musiker som inte rör sig jättemycket, och så kommer vi och ser tokiga ut och rör oss på scenen och dansar runt och flänger och skriker när vi spelar. Så det kanske är därför de... Och så har vi ju ett annat sug i våra polskor än vad de kanske har hört förut. Folkmusik kan ju betraktas som lite nördigt av andra som inte håller på med det, för att man har ju den här bilden av den hela folkliga kulturen, eller vad man ska säga, typ gubbar i knätofsar och tjofaderitan och allt det där, men det är så mycket mer, kommer jag säga, klyschigt nog. I Japan och förmodligen många andra länder så är man väldigt kanske stolt över sin kultur och så, men det känns som att vi svenskar kanske inte alltid är det. Det känns som att i Japan har man en större respekt för det här med tradition och gammal kultur än vad man har i Sverige. Our name is Drake Skip, and we are from Japan and we live in Kyoto, and we play mainly music based on Swedish music. The rhythm of the dance music was really it just stuck to us, and we just fell in love with it so much.